men så blir inte fallet när nummer 4 Dragster drar på i hög fart fram i täten. Kommer till 500 meter och då stannar klockan på 10,3, vilket är långsammare än senast. Så kommer attackerna från kön. Det var först nummer 11, Markevius Mingo. Carl Johan Jensson som stötte. Då tog Johan Unterstange sats med 5 Hank von Hålryd. Och är nu framme som första häst i andra spår. Och 11, Markevius Mingo har tredje utvändigt för 10 Pokémon Os. Men det är fortfarande nummer 4 Dragster som fortsätter i fin stil. Skuggan av nummer 3, Aron Palema. Det är en bra häst det. Det är Erik Adel som bara kan gotta sig och vänta med att spela ut slutstöten. Slagspassering första kilometer och stannar klockan på 12:01. Rätt så bra fart fortsatt på nummer 4 Dragster. Aron Palema försöker haka på. 1, Dero Jämmer 3 på innen. Nu är det 11 Parkevius Mingo som tar sats från tredje utvändigt. Men det är fortsatt bra stil på ledaren. 4 Dragster i täten. Har 400 meter kvar där nummer 11 Parkevius Mingo hade gått gående sitt tredje spår. 3 Aron Palema, Erik Adelsson möjligen ut från ledarens rygg. Det kommer väl ut här också emot upploppet. Taget upp ett första avdelning, tar inte nummer 4 Dragster. Ska ta andra raka triumfer. Vi har 3 Aron Palema som utgör hotet. Men 4 Dragster har fortfarande kraft i benen. Och Roger Malmqvist kan finåka den sista biten. Han vinner ju hur enkelt som helst. Men nummer 4 Dragster kommer till den här tiden. 1:11,2. Vilken form han är. Och tittar ni noga nu så ser ni när Roger Malmqvist fäller ut fallskärmen där. Bromsskärmen. Ja, precis. Eftersom det är en Dragster. Ja. Det var det ju inte 402 meter, men han sprang 1600 eller? Wow. Gud, det är så här. Ja, jättefint. Roger Malmqvist, 4 Dragster, vinner V75-6. Vi fortsätter om bara en liten stund här i V75 direkt. Följ med oss till Dubai. 6 miljoner